Ja, välkommen till allsångskväll på bryggan. Jag fick äran till hälsa er välkomna, för jag är hälften av en helan öjabo. Så därför så fick jag den här äran. Det här är schlagerkören. Vårt motto är hellre än bra. Så här kör vi på hela kvällen. Vi har Marco Kangas som ackompanjerar oss. Hej, hej. Och så har vi vår fantastiska körledare Bill Raval. Och nu hoppas jag att ni sjunger som en riktig öjabo sjunger. Alltså från tårna, här har jag hört. Så här får ni vis ikväll nu. Och så framförallt så ska vi ha jätteroligt, visst? Kortast och blekast vintersol finns en decemberdag. Kallas för Thomas tvivlaren för att hans tro är svag. Man skulle aldrig någonsin trott på en sol en gång. Ändå förvandlas vintern till sommar varen. Jag tror på sommaren. Jag tror på sol igen. Jag pyntar mig i blå kravatt och hälsar dig med blommig hatt. Jag tror på dröm om sommarhus med deppa och med vindars sus. En speleman sin fiol och luften fylld av kaprifol. Midsommarafton, natten lång, kärlek och dans och sång. Solen som plötsligt börjar gå upp och ner på en gång. Pojken med flickans hand i sin viskar och får ett svar. Löften han gått och hoppats på under det år som var. Jag tror på sommaren. Jag tror på sol igen. Jag pyntar mig i blå kravatt och hälsar dig med blommig hatt. Jag tror på dröm om sommarhus med deppa och med lindas sus. En speleman med sin fiol och luften fylld av kaprifol. Och så tar vi en sen dit, ni vet Skansen, där sitter ingen människa still, utan så tar ni allihopa och vågar, men inte så ni faller ner i vatten. Utan all, ingen människa ska sitta still, utan vi far. Jag tror på sommaren. Jag tror på sol igen. Jag väntar dig i blå kravatt och hälsar dig med blommig hatt. Jag tror på dröm om sommarhus med deppa och med lindas sus. En speleman med sin fiol. Och ännu en gång. Jag tror på sol igen. Jag pyntar mig i blå kravatt och hälsar dig med blommig hatt. Jag tror på dröm om sommarhus med deppa och med lindas hus. En speleman med sin fiol och luften fylld av kaprifol. Ja, sådär ja, bra. Så får ni applådera er själva, fint. Hör ni gott folk, vi har haft jättebra väder.
Men vi får säga som Pippi Långstrump sa en gång att vi får vara glad vi som har något väder alls. Det är inte alla som har det. Men det här, vad hon menar med det så vet jag inte riktigt, men det var ganska klurigt sagt. Vi har haft bra väder, vi har haft lite dåligt väder, men vi har haft väder. Och det får vi väl vara mest tacksamma över. Så att ikväll ska vi sjunga så att molnen spricker upp, tycker jag. Följande sång kan ni alla utan till, men ändå så kanske ni vill ha sidnummer. Och det är Vem kan segla för utan vind? Och det nummer 5. Yeah. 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 Ye
vem tar våren och vem tar hand om hösten och vem tar hand om varandra. Och när vi gör det så kan vi också ibland säga som Ein Busk Singers säger i en av sina sånger: älska mig. Jag
jag bara undrar, var är det nu? Cornelis Vreeswijk. Bill, vi har haft en jättebra kväll, va? Kvällen har varit fin och vädret har varit med oss också. Tänkte bli regn, men vi klarar det. Jag sa ju att vi ska öppna himlen, så att, men bort skingra molnen, ska vi säga. Och det nästan gjorde vi. Mm. Och när man sitter här och tittar ut över sjön, och så har vi just haft en massa människor som har skrattat och tjoat och applåderat och jublat och utan någon överdrift. Och så får vi sjung och så får du leda en kör och leda en allsång. Hur får man ett sådär bra jobb? Ja, hur får man ett? Det var en intressant fråga. Antingen tycker man om det eller så tycker man inte om det. Jag tycker om det här, och har man ett glatt gäng människor runt sig som hjälper till att få upp feelingen, så är det väldigt enkelt egentligen att vara allsångsledare. Överhuvudtaget att vara ledare en sån här, att dra en sån här kväll. Att är det ett bra gäng som står bakom, så sitter eller står bakom, så är det väldigt enkelt. Du har ju många, många, många års erfarenhet av musik och med proffsensemblen och körer av olika slag. Vad är det för skillnad? Alltså, vad är utmaningen? Eller tvärtom, vad är det som kanske gör det enkelt med en så kallad amatörkör? Nå, först och främst som ska vi kalla yrkesmusiker, professionell musiker som jag är, så strävar jag ju alltid till att göra mitt bästa. Och det här, få fram det bästa både ur mig själv och ur den ensemble jag har framför mig. Men skillnaden är egentligen inte så stor. Skillnaden är den att när jag uppträder på en konsert, så är det ju precision och det är exakthet. Det ska vara enligt ett mönster. Men den här typen mer amatörmässigt, om vi säger så, ett tillfälle där man ska ha roligt och som är lite friare, så visst ska man sträva till att det ska vara bra, men det behöver inte nödvändigtvis vara 100% perfekt. Det behöver inte vara för övermålat. Vi avslutar ikväll med att sjunga Sommaren är kort. Solen skiner, kanske
sommaren är kort. Det kommer minnet svar.